100 meter kvar till start. Där släpper bilen fältet, galopp för Floris Baldwin. Bra öppnare nummer 2, Chelati Cat. Utifrån laddas 3, Racing Mange. 2, Chelati Cat behåller ledningen med Racing Mange på utsidan. Utifrån ser vi 5, Husu, 8, Ekuri. Det är vida spår. In i den första svängen är det 2, Chelati Cat som behåller ledningen. Ner i ryggen på ledaren, Racing Mange. Husu som första häst i andra spår är fortsatt i tredje, nummer 8, Ekuri. Som femte, nummer 6, Eitos Kronos. 2, Chelati Cat med Husu snett på utsidan. Fortsatt i tredje, nummer 8, Ekuri. Idé. 2, Chelati Cat och Gabriel Gellormini. Nu på utsidan 5, Who's Who. 500 meter har gått på 1.06,7. 1.06,7 första 500 och Who's Who har tagit hand om ledningen med 1500 meter kvar till mål. Som tredje på innerspår ser vi Racing Mange. Som fjärde nummer 8, Ekuri Idé. I den nästa rygg Eitos Kronos fram invändigt 9, Bledu Jers. Som tredje häst i andra spår nummer 4, Delia du Pomeröde bakom avslutar 10, Verri Kronos. Som första häst i andra spår ser vi alltså nummer 8, Ekuri D, som ger rygg till Eitos Kronos och Delia du Pomerö. 5, Who's Who passerar strax 1000 meter. Vi passerar 1000 meter på 1.10,5. En 10,5 med första varvet i Paralympiatravets final. Vi är strax inne på slutvarvet med Husu och Ekuri D där framme. Chelati Cat finns i rygg på ledaren. Som andra häst i andra spår ser vi Eitos Kronos. Tredje utvändigt för den fransyska gästen Delia du Pomerö. Fjärde utvändigt där sitter Erik Adelsson med 10 Verri Kronos. Tredje invändigt för 3 Racing Mange. Bledu Jers och Floris Baldwin avslutar på innerspåret. Men med 700 meter kvar till mål är det Husu. En längd före nummer 8 Ekuri. Idé. När kommer 4 Delia du Pomerö och Eitos Kronos angrepp? Det kommer nu. Vi passerar 1500 meter på en 11,7. 5,50 kvar till linjen. Who's Who? Mäcker idé på utsidan. Eitos Kronos drar tåget i tredje. Med det bakom nummer 4 Delia du Pomerö. I rygg på ledaren 2 Chelati Cat. Tredje invändigt 9 Bledu Jers. 5 Who's Who? Får nu pressa av nummer 6 Eitos Kronos genom slutsvängen. Frankrike där bakom genom Delia du Pomerö och Chelati Cat. Who's Who? Får massage av 6 Eitos Kronos. Johan Untersen kollar bakåt. Han ser nu Delia du Pomerö i tredje spår. Eitos Kronos har väldigt lite grepp in på upploppet. Delia du Pomerö kommer om en sista allvarlig fråga. 50 meter kvar till mål. Det är Frankrike. Det är Delia du Pomerö och Erik Raffel som har kopplat greppet. Delia du Pomerö! Det blir fransk seger i Paralympiatravet i år. Delia du Pomerö med Erik Raffiner som vinner ett häftigt travlopp, Lennart. Ja, verkligen. Och vi pratar ju om före. Man vet aldrig vad man har Örjan. Då fick han fart på Husu från början och kunna hålla ut. Ekuri det som ramlade ihop helt. Och Björn slutade köra med en i för sig. 400-500 meter kvar. Men vilket lopp det blev. Eitos Kronos gick på och upp och bort till långsidan. Och där bakom smög Delia du Pomerö med. Och avgjorde då väldigt säkert. Det var ett härligt lopp. Och Eitos Kronos gav sig aldrig riktigt. Men var ändå klart slagen. Ett riktigt bra lopp var det. Verri Kronos närmade Kronos. Sig. Ja. Ja, det var kul att se Verri Kronos i den här författningen igen. Det var väldigt roligt. Vad säger du, Eskil, om att Delia du Pomerö som vinner Paralympiatravet? Vilket lopp det blev och vilken oväntad utgång på loppet. 1.06 första 500, varva på 10,5. Delia du Pomerö, Erik Raffin, en väldigt kall och kylig kusk. Fick rygg på Eitos Kronos. Sista sväng, Johan Onsson har slagit Who's Who, körde mot de bakomvarande hästarna, men Delia Pomerö, hon är otroligt bra den här fransyska.